Det här är en del av mitt. Och det här kommer jag att trycka till vad det är. Det är elektroniska avsnittet för Iron Man. Nej, det är bara borta. Tysta filma. Och det här är Spider. Här har jag en och sen på redstone. Och så har jag en ner. Just det, jag har nu är vi kör i. Är det en spelare? Nu är det en har jag här sakerna som jag har gjort? Okej, då ska vi visa någon annan. Nej. Så är det inte en bästning. Så jag vill ha en bästning. Det är nu kan vi.
Här är en ful gubbe. Här är den. Så fick man fel. Nu rinner det vatten här. Full. Nu är det bra att få lite så här. Nu är vi nog högt.